Ja, då kör vi lite uppvärmning inför söndagens kriterie och Oxkval. 12 topplopp på Sovalla på söndag. Det här missar ni inte. Det här är en av höjdarna. Ta ut till Valla på söndag och ta del av det här. Det är V64. Givetvis brukar det bli lite favoritbetonat. Jag rekommenderar att spela V6. Här tror jag att man... det kan bli en hel del favoriter som trillar in. I den första avdelningen kanske då Chelsea Boko. Jag vet inte om den blir favorit. Min favorit är helt klart nummer 7, Melby Apollo. Jag tycker också att det är omgångens bästa spik redan i den första avdelningen. Hästen har gjort riktigt bra insats och övertygade senast över lång distans. Och jag är nog inte främmande för att Lennartsson hamnar tidigt där. Även om det kan tänkas att 3 mål i CD kan svara. Det skulle ställa till det. Men 7 Melby Apollo i ledningen. Då tror jag att vi har vinnaren klar i den första avdelningen. I den andra avdelningen, favoritskapet lite delat, men ja, kanske att ett Meteori som med tanke på senaste insatsen ska vara favorit. Svanstedt kanske väljer att köra ledningen här, inte främmande för det. Och när värsta motbudet då, nummer 8 Sena Brick, har fått ett spår långt ut på vingen, kan det ställa till det. När Sena Brick förlorade var det ju väldigt knepigt med innespåret den dagen, men... Jag tror inte att Svanstedt släpper heller med tanke på att det är Oxkval. Det gäller att vara etta, tvåa och det kan vara chansartat. Och även om Sena Brick är en värdig motståndare. De här två sticker i alla fall klart upp över övriga. Och letar ni tredje bud så är det väl 6 Liberty Pellini som kommer från flera fina prestationer. Men det är mycket tuffare motstånd nu tycker jag. Vidare till den tredje avdelningen. Det är Oxkval igen, favorit 9 My Golden som äntligen då fick vinna senast. Hade ju en lämplig uppgift och fick ledningen då. Nu är det bakspår igen och det kan ju ställa till det hela att det kan vara värt att gardera. Annars är det här det mitt andra tänkbara singelförslag. Letar ni motbuden om bra lägen, Vilda Gamle har ju inte... Eller har fått ett lopp i kroppen nu, felade då. Men det här är en bra häst i grund och botten. Och tycker jag i alla fall är en given första häst att ha som motbud i det här loppet. Sen öppnar den upp en hel del där bakom. Och ja, jag nämner bara nummer 1 Vilda Gamle som motbud mot favoriten My Golden. Fjärde avdelningen, ytterligare Oxkval som frågan om. Och lite mer öppet, knepigt här. Favorit Collini med sin nummer 3, My What Good A, God, What A Face. Som är en riktigt kapabel häst. Men aldrig helt att lita på. Det har ju varit dubbla galopper på slutet här också. Så att det finns alla anledning att gardera på. Och letar vi motbud. Intressant tycker jag att nummer 7 Today's Butterfly kommer tillbaka efter en kortare paus. Henk Svensson har också riktig form på grejerna. Lite långt ut på vingen och det krävs ju ytterst klaft därifrån. Men här får man gardera på rejält. Hästar som Elva Kom, Åstad, Svanstedt, Ready Steady Go från Samuelsson. Trots 11 och 12 så är de tänkbara hästar som kommer in i matchen tycker jag. Om man garderar på här lite i den fjärde avdelningen, och det tycker jag man ska göra. Vi är framme vid dagens dubbel och då är det kriteriekval igen. Favorit 7 Julle kommer ju från kanske inte helt övertygande insatser på slutet. Kan vara värt att gå emot. Mycket betrodde också Romeo Amok, 8:e spår och lång frånvaro. Frågetecken på formen där. Den jag gillar mest är kanske nummer 9 Tell Me No Lies som har gjort bra insatser på slutet. Även om det bara blev en andra plats senast så gjorde hästen ett topplopp utvändigt ledaren då. Det är mitt första val i loppet, men här är det också alla anledningar att sträcka på lite grann. För alla de hästarna jag har nämnt har jag haft lite tråkiga lägen. Och så då sista avdelningen, också uttagningslopp till travkriteriet. Bästa hästen är väl nummer 12, Ice and Soul, men ni hör själva, det är 12 och det är ett knepigt läge. Hästen bör garderas. Andra bra hästar med meriter egentligen också med dåliga lägen är ju Lillens Is, 8:e spår. Jag tror ändå att man sänder iväg där från början, men jag tror inte det är någon vinnare. Mafioso Face kan ju mycket när den funkar fullt ut. Och jag tycker också från bra, de hästarna med bra spår, 1 Jetrotull, 3 Cyrus Boko med ett lopp i kroppen nu och möjligen också Skogans Avec, även om det är mycket tuffare mot den här gången, är tänkbara motbud. Så att sammanfattningsvis lite lättare i
början, svårare mot slutet. Och sen har ju inte nämnt testas som system performance, MOS, increased workload och många andra. För de startar i loppen utanför. 6 topplopp på söndag på Sovalla. Missa inte, kom hit och får ni mera information efter värmningarna.